här är nyheter från VK på 100 sekunder. De första snöflingorna för säsongen har fallit i länet. Och det väntas mer ikväll i inlandet och i fjälltrakterna. I länets östra delar kommer nederbörden däremot som regn, vilket kan innebära ishalka på tisdagsmorgonen. Lycksele kommun väntas gå flera miljoner back under 2015 och har under året genomfört hårda besparingar. Samtidigt får nu cheferna inom kommunen rejäla lönelyft på upp till 10 000 kronor i månaden. Välmotiverat enligt kommunen som menar att flera chefer var underbetalda. När Kommunals medlemmar ska förhandla om sina löner så är det frågan om 200 och 400 kronor som vi ska få i löneökning. Och så får man höra här att en chef vips bara får 10 000 i löneökning. Så kan man ju fundera på kommunens prioriteringar i det här. För det här kommer att se lite illa ut faktiskt. Idag kom en stor grupp flyktingar till Umeå med buss. Det handlar om ungefär 150 personer som nu kommer att bo tillfälligt i Holmsund och på Teg i Umeå. VK var med när flyktingarna anlände. Mer om det i inslaget. Det blev Robertsfors som gav det bästa budet och vann en hemmaspelning med Frida Hyvönen. Det blev en magisk fullsatt söndagskväll och pengarna för spelningen går nu oavkortat till att hjälpa flyktingar. Till sist, hetast idag det är mikrobryggeriet Bryggverket i Stöcksjö. I helgen tog de hem pris för Sveriges bästa mikrobryggeriöl under en stor ölfestival. Det vinnande ölet är en dubbel-IPA och heter Hagelbössa. Mer om det jag tagit upp i vecka 100 här idag och längre inslag det hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!